Ja, här står jag med Seymour. Tjena! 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 Vi ska snacka ABS. Ja. För vi är på ett ställe nu som är lite sådär att man inte vill köra med ABS. När stänger du av ABS? Jag brukar stänga av min ABS när jag kör på grus. För jag vill ha mer känslan, kunna styra upp bakanden bättre. Och det funkar ju inte när ABSen är i, för då snurrar du bara på helt enkelt. Ja, precis. På en vanlig grusväg så brukar jag... Det är krångligt att stänga av den. Så vi kör. Och på vanliga grusvägar så tänker inte jag så mycket på om den är på eller av. Förutom när man kanske kommer på något ställe att man önskar att men nu skulle den varit av. Göra en stoppsladd eller någonting sånt där. Eller göra en tight sväng på något sätt. Precis. När det är riktigt viktigt att ha ABSen avstängd. Det är ju när man ska ner för en sån här sandbank som vi har här. Eller en sluttning när det är riktigt löst. Ja, det kan ju vara gött att kunna låsa hjulet då faktiskt. För annars så går det nästan ännu fortare när ABSen är i och du bromsar. Ja, precis. Det går fortare nerför. Det händer ingenting. Sen en annan grej som jag tänker på. Alla moderna hojar, de flesta i alla fall. Jag vet inte hur det är. Men på T7 så är det ju så att nu stänger jag av ABSen. Och så vet man att den är av om man kör. Sen tar man en liten paus och stänger av motorn. Och så kör man vidare lite senare och så tror man att ABSen är av. Och så kör man ner för något lurigt och så händer ingenting. Så det är ju det där. Har du glömt ABSen någon gång? Ja, det har jag gjort. Men det är någon lag tror jag som är tvunget att det får inte stängas av då. Så att det är därför det nollas varje gång, har jag förstått. Ja, precis. Sen i alla fall fram tror jag. Våra T7 har ju bara ABS av och på. Medan de nya T7 har ABS av, på och bara bak av. Så sett. På något vänster. En förbättring om inte annat. Så en del sätter ju i strömbrytare. Så att de helt kan bara stänga av ABS-kretsen. Då behöver man ju inte tänka på det någonting. Man kan ju bryta säkringen. Eller så kan man bryta ABS-ledningen som går här inne med en switch. Så liksom. Men det finns ett lite smidigare sätt nu. Som jag har köpt. För mina pengar va. Så vi öppnar upp och så ska den bara vara att koppla in. Och det jag ska få, det jag har blivit lovad det är minne på ABSen. Så oavsett om jag stänger av hojen eller inte så är den kvar i settingen. Plus att jag ska få mode number 3. Jag ska få bakhjuls ABS off medan framme på. Och jag ska kunna stänga av ABSen på bakhjulet i alla fall medan jag kör. Ja. Det låter nice. Det låter nice. Vi provar det får vi se. Vi ska se vad som är i paketet. Här. Så har vi en liten mojäng. Så här är själva dongeln. Sen är det OBD-ingången. Den här finns ju till Euro 5 eller den som är 6-polig. Men jag har ju en som är 4-polig. Poli. Så, vi ska bara koppla in den. Så. Och nu tar ju den upp OBD, eller säger alltid fel. Porten här, men det finns en splitter så du kan fortfarande få in det. Nu ska väl den in på något trevligt ställe här, men vi gör det lite lätt för att börja med. Vi ska komma åt bakhjulets ABS, liksom elektronik här. Så, där har vi den. Så på något sätt så ska den här ner. Vi ska separera den här. Nu. Poff, där. Så, och då är det ju den
som ska in där. Lodrätt 5. Ja. Och den här ska in där. Och nu ska vi ha en helt ny ABS-funktionalitet. Ja, jag lappar ihop det här får vi se. Vi startar upp den. Och det är den vanliga ABS-knappen fortfarande som ska funka. Så trycker jag på den en gång. Nu lyser den. Ja, det gör den. Ja. Och håller jag den inne, då kommer offroad-läget, då är hela ABSen av. Så nu ska vi se, nu är det offroad-läge. Vi stänger av hela. Och så slår vi på igen. Offroad. Fortfarande på. Fantastiskt. Fantastic. Och det vi ska testa nu... Oj, det var bara ett snabbt klick så åkte den på. Vi ska testa hur det är när vi kör, vad man kan slå av och på lite med den. Så nu vill jag göra en stoppsladd, men det händer ingenting för ABSen är på. Men vi provar en liten nedförsrepa på löst med full ABS på. Men nu vill jag sladda runt lite. Nej, det går inte. Okej dock. Nu tar vi mitt i farten här. Trycker bara en gång för att släppa bakhjulets ABS. Så nu har vi bara ABS i fram. Och där kunde vi göra den lilla stoppsladden. Så nu har vi bara ABS i fram. Det var riktigt nice. Nu stänger vi av den helt. Jag måste stanna helt för att få av hela ABSen. Det är samma som förut. Så. Och nu kan vi låsa framhjulet. Lite grann. Låste jag framhjulet, va? Ja, bra. Och så stänger vi av så vi kan snacka lite, du och jag. Ja. Utan motorljud och allting. Men nu vill Robert åka igen. Så han slår på sin motorcykel. I tron att ABSen är av. Och han ska göra en stoppsladd. Och den finns kvar där. Fullt låst bakhjul. Va? Ja, hjulet låste sig helt nu. Ja. Och det är mission accomplished. Det känns jävligt gött. Nu vet jag att den är av. När jag satt av den. Inga mera glömda ABSer. Och fortfarande när jag kör så kan jag bara blipp så är bakhjulet av. Eller ja. Ja, det hänger kvar naturligtvis. Men ABSen är av. Ja. Det verkar vara jävligt smidigt. Precis. Riktigt nice. Det gillar jag. Rekommend. Jag köpte ju den här prylen ifrån, nu kommer jag inte ihåg firmanamnet, men de är duktiga där nere på andra sidan Bottenviken, höll jag på att säga. Nere i Baltikum någonstans, tror jag. Eller var det Tjeckien? Länken finns i beskrivningen. Och gillar ni Seymour eller mig eller videon så klicka tummar och prenumerera och allt sånt där. Bra! Gött i solen ändå. Ja, riktigt nice. Kan man säga. Vilken jävla dag. Nu leker vi lite i den här sandgropen. Ja, Det blir bra. det blir gött. Cheers, bye bye!
Varför ramlar jag alltid där? Det är din kurva, Robert. Jag ramlar alltid i den kurvan. Ja, det är din kurva. Ja. Jag måste ta den kurvan en gång till. Over and out.